Och flera hundra personer samlades på onsdagskvällen på Gustav Adolfs torg i Malmö för att manifestera mot hedersvåld. Många av dem kände Maria som blev mördad i Landskrona, men många kände även andra som drabbats. Arrangörerna var den ideella stödföreningen Tänk om, som Maria hade regelbunden kontakt med före sin död.